Helt plötsligt så behöver jag ha lite med. Ja, ser man. Oh, 8 gånger. Han har med här. Ja. Har han? Ja. Åh, vad gött det är att få båda två så att. Väska får jag nästan till om någon. Ja, uppe på taket här finns en bra väska. Längst upp. Ja. Vänster, vänster, där borta. Jag tar andra sidan. Puff. Ja, du har inga vapen eller någonting, nej. Jag har precis fått upp M16 med ammo, men det var liksom lite dålig timing att ladda den just då. Ja. Kan vi hoppas att deras bil står där någonstans? Ska kolla på baksidan. Nej. Vi löser det. Oh, level 3 backpack. Tackar, tackar. Översta våningen på andra sidan är tom. Vad bra att du hörde att han och den andra kom, så jag var beredd på det. Ja, det hördes jättetydligt. Ja, det hade jag aldrig... Jag hade dött där annars. Kan jag ju lova dig. Så? Ja, det tror jag. Vi behöver ha en bil ASAP. Ja, det är lugnt. Det finns nog där nere. Jag kollar nedersta ordningen här också, så är vi färdiga sen. Så får det räcka. Jag vet, deras bil kanske står där ute någonstans. Nej, det var inte mycket här. Jag kollar på en bil. Kanske ska ta en... Du har inga painkillers, eller? Jag hittade en här. Du har inget. Det ligger en first aid där bredvid bilen också, kan du ta. Ingen. Nu är det bara full press. Kommer zonen med, så nu är det gasa. Är du nöjd? Nemas problemas. Ja, ingen dörr på min jävla sida, det är klart. Jag tar andra ut. Kan du inte ha skott på mig då?
Ja, men du kan få lite av mig annars. Jag har så mycket så. Här är en polisväst till mig förresten. Den ska jag ha. Åh, wow, de är folk här, Jonny. Det är folk här. Ja, vänta. Var du bakom mig där precis? Eller? Det är en till bakom mig. Ja, jag vet. Lever de? Jag vet inte. Jag tror det är några som lever, va? Nej! Här, jag är nere. Och jag fick dem. Mm. Han såg mig inte, vet du. Han tittar åt ditt håll. Kanske kommer jag här nu. Som en skänk från ovan. Vi ska åt andra hållet. Jo, men vi har ingen bil. Vi får hämta motorcykeln. Du vet, vi ska över vattnet, Johnny. Snyggt du sitter. Ska vi försöka hitta en båt eller ska vi chansa på bron? Vi tar bron. Okej. Okay. Höger. Mycket höger. Ja just det, den är där. En jävla gupp där. Ja, det känner jag gärna. Jag har sett där flera gånger igår. Fan, det här är farligt, vet du. Hopp. Bakom oss. Johnny, bakom oss. Och framför oss. Jag körde på en i alla fall. Sicka sacka lite igen bara, lite för mycket. Oj! Jag blir träffad. Ja, det är lugnt. Har vi en sån goodiebag på vänster sida? Ja, den skiter vi i nu. Du tål alldeles för lite, vet du. Det är bara chanser här, eller? Ja. Nej, det var folk, det var folk där. Där, ta i tornet där. Upp och bara hila nu. Ja, nu ska vi verkligen in i zonen, nu ska vi upp kullarna. Jenny. Göte, vi ska avsluta in i militärbasen också, av alla jävla ställen. Jag blir nog bakom militärbasen. Typ här. Där uppe är en jävla låda också. Jävla skit. Det som är bra med motorcykeln är att man är ganska säker så länge man sitter på den.
poäng på det. Parkera ner den lite grann. Vi har chansat husen. Inte vi, jag tycker vi går ut härifrån. Så. Ja. Se vart kyrkan tar vägen nu. Här är vi ganska skyddade, vet du. Det är folk åt väst. Jag ser ingen, men... Ska vi se vart den tar vägen. Oh, folk uppe på kullen. Vi får få en cirkel. Kommer det bilen där? Är det en bil? Oh, de är här. Oh, jag fick. Fy jag fick fan vad snyggt. Jag fick också en. Inga sikten. Det är helt otroligt. Få gånger sikt har vi. Ja, men det vill jag inte ha. Jag måste hila lite. Skyddar du mig? Mm. Hade de painkillers? Eller har du painkillers? Nej, ingen penkvis. Fan också. Jag tog det sista nu. Det är fortfarande i, vet du. Mm. Jag har ju i och för sig det här skåpet. Hopp. Det är jag. Sju energidrinkar om vi vill ha. Nej, det är lugnt. 51 bandager. Jag fick en. Fast han dog inte, men... Det är inte så jättebra på långdistans det jävla vapnet. Tänk nu på att vi har, kan ha gubbar bakom oss. Ja. Till höger. Ja, nu ska vi in här. Ja, men det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Fan att jag inte fick han, vet du. Han klarar sig nog den jäveln. Jag tror att jag tar den stenen där framme, kan du ta trädet här? Åh, det kommer folk bakom oss. Bort. Därifrån vi kom nu. Lägg den ner, lägg den ner. Ifrån bilen, alltså där bilen står. Tror jag det kommer. Jag såg han sprang in bakom huset. Mm-hmm. Så
Så han kommer ju komma så fort zonen kommer, vet du. Jag har koll mot huset. Han kommer nog där nu. Jag såg han på högersidan av huset. Det stora huset eller det som han kommer, han är bakom nu. Han är vid bilen. Han lotar våra väskor där. Han gömde sig vid bilen. Han kommer ju dö. Han måste ju komma mot oss. Vi väntar utan bara. Jag tror han är ensam också. Nu måste han springa, vet du. Nu kommer han. Fick han. Bra. Fick du han? Du fick han då, va? Nej. Nej, det är den. Ta han. Fick du han? Jajamän. Dog han direkt? Yes. Perfekt. Nu får vi börja kolla upp mot berget här, va? Jag har träffat berget, berget. Fitt karta. Är den bakom huset? Är den bakom huset? Det är jag. Jag är hundra på det. Men det är också en upp på berget. Ja, men jag har tagit den på berget nu. Tror han är där? Ja, jag tror det. Du har en, vänta, zoom ut till vänster, vänster, vänster. Vänster. Mm, jag vet. Han är typ min gubbe då. Då borde du ha en rimligtvis bakom där snart. Där kommer han, till höger. Han springer, han tar jag snart till höger axeln. Jag ser han inte. Höger på slänten. Höger upp. Höger, höger, höger. Där uppe, rakt fram nu, typ. Det är någonstans, ja. Fan, vet du det? Jag såg han spänga upp det. Men jag vet inte vad han den vänstra tog vägen, om det är samma. Han kan ju lika gärna skåla ner också. Nu är det bara tre kvar, vet du. Du har minst en gubbe där borta. Här? Nej, till vänster. Det är en av hans. Kolla ner bakom en gång, så tar de med... Är du en till nu? Ja, jag vet inte. Han är fortfarande ute, han blir stora zonen. Är du säker? Det kan han nog vara. Backa ner där och hålla på i det. Han kan ju lika gärna springa ytterkant nu. Mm.
Slå till. Vi är typ inne i zonen va? Fan vad gött! Gött jobbat! Det var det jävliga. Ja. Fan vad nervös jag blev när jag såg han. Han kollade åt ett ditt håll eller? Nej, han gjorde inte det men... Ja, det var bra gjort.